målvakten Rosengren. Bondesson som gärna går på såna här räder. Här hittar han också in och det är mål för Tingsryd. Och då har nästa nyförvärv spräckt sin mål. Där är det någonstans och den studsar farligt för Modo. Fladeby hittar in centralt och Wallin med en dubbelräddning. Jätteläge för Tobias Fladeby. Han är ren. Han gör 2-1 för Tingsryd. Han har vaknat till. Fladeby. Lindelöf. Fladeby. I mål! Norrmannen. Han har gjort mål igen för Tingsryd. Som tar ledningen för tredje gången den här kvällen. Lundegård har spelat lastpucken för Gunnarsson. Räddning Lundin. Klarar returen. Inte andra gången. Fladeby reducerar. Fladeby. Kan han gräva fram lite fart här på skridskorna? Det kan han ha med sig. Lundes. Fladeby för Evelnäs. I mål! Och här kommer utdelningen. Myrenberg. Ja, den där hade han nog gärna velat ta tillbaka. Det är reducerat. Tobias Fladeby äntligen får han i boxplay. Ja, det blir ett mål till slut. Det är reducerat. Kaiser finns framför mål och sätter in pucken för 1-0 Tingsryd. Ja, i powerplay-spel i slutminuten av första perioden. Sebastian Kaiser. I numerärt underläge så kommer Fladeby för att kvittera detta. Tobias Fladeby, han skickar in kvitteringen. Teckningen vinner med skottet i mål. Fladeby med andra, full träffen ikväll. Eller idag. Vi är mitt på dagen. Fladeby, tvåmålsskytt. En raka förlust och alla två segrar. 14 senaste matcherna för hemmalaget som ändå spräcker nollan bakom Tex Williamson med 6 sekunder kvar. I powerplay dessutom alltid något. Här har vi Elvenäs. Fladeby på andra sidan. Vill gärna skjuta. Gör också så. Och där kommer kvitteringen. Visst är det så. Tobias Fladeby, poängkungen i Tingsryd. Han kvitterar den här matchen i spel 4-3. Det siktet var väl inställt och 12:e målet för säsongen för norrmannen. Fladeby med skottet och där kommer utdelningen. 18:e målet i numerärt underläge för Tingsryd. Men är hastigheten. Finns det läge här för Åkerström? Fladeby och returen! Där är hörn. Två gånger om med tvåsiffrigt. Här har vi lika på tre när Tingsryd med sista läget i powerplay sätter ett powerplay-mål. Ett mål på 20 försök. Nu smäller det och det är norskt. Det är den interna poängliga ledaren. Till Örn. Var nog kanske inte jätteberedd på passningen men det går vägen. Elvenäs igen. Pucken flyttas på ett bra sätt från första formationen i Tingsryd och Fladeby. Från ingen vinkel alls, 22-1. Han ser nästan lite förvånad ut själv här, norrmannen. Stod i ansiktet på Daniel Rosengren. Tufft sen för Erik Flod att hitta pucken. Då kommer Ludvig Elvenäs. Han har med sig alternativ som är Fladeby. Söker också det och då kommer skottet i mål. Fladebys andra mål i matchen. Ja, det händer inte mycket. Lindelöf, Fladeby och vilket skott han skickar iväg. Tobias Fladeby, han gör mål. Han gör poäng för 5:e matchen i rad. Han har ett flow just nu som är helt underbart, Tobias Fladeby. Fladeby störs något av Karlsson Törnros med Fladeby. Kan med hjälp av lagkamrat återger ledningen till Tingsryd. Ett riktigt viljemål. Signerat Daniel Örn, lagkaptenen. Kristianstad-kedjan 2. Tingsryds bekantningar då i Robin Karlsson och Gustav Olhaver. Det är en tripping-situation. Det blir ingenting. Och 2-0 Örn. Fladeby!
som händer här. Kristianstad blir ruskigt irriterade när det blir 1-0 efter det att Kristianstad vill ha en utvisning. Ja, det är farligt före Tallberg och han får dit 2-0. Kim Tallberg ökar på när han rundar Komtjenko.